Ja, vi säger stort tack till dig, Rickard. Ja, jag har en hel drös här med guldkuvert som ska hitta hem till sina rättmätiga ägare. Och då undrar ni ju såklart, var hittar vi dem idag då? Jo, i Söderköping. Hej Tommy, jag undrar hur du mår i Söderköping idag? Jag mår toppen. Är du lite nervös nu, Tommy? Ja, det är. Är du beredd då? Ja, jag är beredd. Tommy, idag vinner du på dina lotter 274 784 kronor. Trevligt. Mycket trevligt. Vad ska du göra med pengarna? Jag ska göra något jävligt roligt med mina barn och min familj. Stort grattis. Njut av din vinst. Ha det bra. Hej då. Ha det fint. Hej då. Hallå. Nej, men hej Sara. Tjenixen på dig. Hur är läget? Ja, det är bra. Du har ju lotter i lotteriet, två stycken. Hur kom det sig att du gick med i Postkodlotteriet? Det var för välgörenhet. Jag tycker att man ska, kan man så kan man ge. Så då har jag fortsatt på något sätt. Vad fint av dig. Och en bonus på det, man har chans att vinna själv. Ja. Vilket du har gjort idag, Sara. På dina två lotter så vinner du idag 68 696 kronor. Oj, ja, det är jättebra. Kul! Hur går tankarna? Jag är väldigt glad. Eftersom jag själv också med två barn så är det väldigt uppskattat. Sara, ta hand om dig och njut av vinsten. Hej då! Hej då! Nej, men hej! Hej Irene! Vad kul att se dig! Detsamma, hörde du. Bosse, han har ju skvallrat att ni gillar att hålla på med golf. Är det så? Ja, han spelar golf men jag följer med och går. Moraliskt stöd mer. Ja, ungefär så. Irene, du har ju tre lotter i Postkodlotteriet. Ja, det stämmer. Så idag så vinner du 103 044 kronor. Wow! Det är... Ja, det var jätteroligt. Vad tänker ni? Ja, alltså det är underbart. Skönt. Ja, det är underbart. Det räcker till lite fina nya golfklubbor och lite bollar, eller hur? Ja, det är också. Och sen att när vi ska ut med husbilen sen, när det blir dags för det. Men det är lite jobbigt och krångligt att ta sig med husbilen till alla golfbanorna. Som alternativ till den stora husbilen passar det ju jättebra med din bil. En Volvo XC40 T4 laddhybrid värd 499 800 kronor i ren. Menar du allvar? Ja. Tack snälla. Jättekul. Nu blir det knottrigt på armarna. Ha det så jättebra hörni. Ja, du är med. Detsamma. Tack så mycket. Hej då. Hej då.